Avsnitt 7 av Rena Rana Rolf. Då kör vi säsong 1, episode 3, del 1. Och nu är det för mig avsnitt 7. Nummer 7. Då kör vi. Videon finns i beskrivningen. Då kör vi. Rena Rana Rolf. Rena Rana. Rena Rana Rolf, Rena Rana Rolf, vilket då? Lase Brandeby. Jaha. Bladet. Robert Gustafsson. Mhm. Carola. Och så Rena Rana Rolf, Rena Rana Rolf. Rena Rana Rolf, vilket då? Okej, då kör vi. Och vill du bara måla honom lite såhär? Okej, hon sjunger. Okej. Okay. Och bara... Bara för att Nisse skrämde. Okej. Okay. Struten. Jaha. Tränare. Jaha. Ja, precis. Träna efter jobb varenda kväll. Inte ens komma hem och äta middag, okej? Okay. Oj. Vad är det som händer? Oj. Okej. Okay. Nej. Oj, hon vill att den lilla pojken ska gå och lägga sig. Åh, oh, herregud. Nu är pojken äldre än nu. Än han var i videon. En pojke med röd tröja och röda byxor. Rolf. Kommer nu. 1978. Jag har två biljetter, jaha. Ja visst. Nej, snola sig inte. Ja, precis. Ja. Åh, här var det kramkalas. Jättesuccé. Mest oväntat i slutet, jaha. Historia. Helt, oj oj oj. Ikväll. Varför köper jag ut ikväll? Utan att säga något. Vad fick de? Fru blev sjuk, jaha. Ja, jag kan inte gå. Ja. Säg inte att du ska sabba hela denna kvällen, säger Rolf. Hela från Borås. Ja. Oj, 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 oj! Hon åker inte bråka med Rolf. Nej. Varför kan inte Nisse och Rolf gå på den här grejen med de två biljetterna istället? Varför inte? Jaha. Teaterbiljetter. Han bara, haha. Kaffesump, jaha. Oj, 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 oj. Jag vet. Ja, ja. Det är hon som håller på. Hon säger ett fult ord. Oj, oj, oj. Och så här. Förlåt. Ja. Fyra tryn i huvudet. Jaha. Jag bara.
Gud! Ja, jag ska vara tyst. Ja. Aha. Kors i taket! Aha. Hon skulle verkligen vilja säga att han inte säger ett ord på 3 minuter. Det är ju lätt. Hej! Oj. Är det farm som kommer här? Ja. Oj! Jag åkte basken. Jag är lite bara... Ja, det var ju härligt. Bara... Hon bara gjorde det här med basken. En lång kvart. En lång kvart kvar. Hau, nej inte. Nej. Och så smyter hon sig. Jaha. Gud vad hon pratar. Nu dricker vi kaffe, jag dricker inte själv kaffe. Uff, det är ingenting för mig. Nu ska de dricka lite fint som jag gjorde för några minuter sedan. Jag drack i Nocco för en stund sedan. Ja, och Rolf här. Nej, haha, det kan inte. Va, ha. Rolf ser förbannad ut. Jaha. Rolf ser sur ut. Rolf verkar tycka att den här äldre tanten är jobbig. Åh, herregud. Lugn. Drick kaffe till innan det blir kallt. Bergsteatern, okej. Okay. Han vill inte prata. Han vill inte Rolf vill inte prata med den tanten som har kommit. Rolf verkar tycka att det är jobbigt när hon där äldre damen kom. Herregud. Hänga Julia. Okej. Hemliga slutet. Lite på en ny dumhet. Va. Jäklar vad är han nu? Han säger ut! Åh, herregud. Tack för kaffet! Hon tyckte det var jobb när jag avsikade, det förstår jag. Sa och tänka ett omänt, säger jag då. Sen bara på. Det här var droppen. Alltså gud vad han skriker och gapar. Varför lyssnar han inte på min pappa? Köp inte grisen i säcken. Som ingår i priset. Snäll fru med en snäll man. Jaha. Det händer väl ingenting. Alltså han skriker och gormar, herregud. Va? Nej.
Jaha. Jaha. Nej, det var detta avsnittet. Avsnittet finns ju som vanligt i beskrivningen. Om ni vill se detta avsnittet. Avsnitt 7 som jag kollar på. Så finns den i beskrivningen. Och så säger jag gilla och kommentera och prenumerera. Så bring från delar som ni alls säger. Ha så bra. Hej.